Rinanushi. VSK vinner den här seriefinalen borta mot Karlstad. Du hoppar in i matchen, men om vi börjar från början, hur upplevde du första halvlek från bänken? Nej, jag tycker vi gör en stabil insats. Liksom försvarsspelet ser ganska stabilt ut. Vi har kontroll över bollen. De kommer i stort sett inte till någon målchans i första halvlek, tycker jag. Så det var fullt rättvist att Filip Torné sätter 0-1 där, så det var otroligt skönt. Det var en bra halvlek från laget. Mm. Det öste ner regn och det haglade i första halvlek. Det påverkade det spelet någonting, tycker du? Alltså jag tänkte bara från bänken, liksom, hur kan de fan spela där ute? Det såg ju för jävligt ut med hagel, med blixt och åska och allt med regn och allt möjligt. Men det visar bara att grabbarna, att det, oavsett underlag och liksom väder, så visade de att vad de ville med den här matchen. Mm. Och i halvtid, då blir det sol i hela andra halvlek. Karlstad gör mål direkt, 4 minuter in i halvleken. Det kändes som en kall dusch, för vi snackade i omklädningsrummet om att första 15-10 minuterna ska vi vara försiktiga och spela enkelt och liksom låta matchen rulla mot vår fördel. Och liksom, så det var lite surt att de gjorde mål så tidigt. Så, ja. Sen kom även 2-1 för Karlstad. Ett fint långskott där. Ja. Otagbart för Fagerström. Ja, det är ett bra skott, men jag tycker vi blir alldeles för passiva och liksom, vi börjar tappa lite kontroll och energi i matchen. Liksom, så det var lite sämre av oss, men det skulle sluta annorlunda. Det skulle det. Först gör Filip Troné 2-2 efter ett litet misstag från Karlstad-målvakten där. Sen får du hoppa in och byter av Filip där. Nej, men det fick klara instruktioner. Liksom. Kom in med energi, kom in med bra inställning. Ge grabbarna energi i sista kvarten där liksom, och försöka avgöra matchen, sa Thomas. Så det var väl det jag gjorde. Det gjorde du verkligen. 84 minuten. Sätter in ett inlägg från Smite. Hur skönt var det? Ja, otroligt varmt. Både på ett personligt plan och lagmässigt. Liksom. Jag har jobbat hårt för att komma i en matchform där jag är kapabel till att bidra. Och då är det otroligt skönt att man kan både hjälpa laget och sig själv liksom, och komma i en bra form och hjälpa laget till 3 poäng. Hur viktig är den här segern? Det är otroligt viktigt. Nu har jag haft en tuff vecka. Liksom. Inte så bra höstpremiär som alla hade hoppats på. Liksom. Men vi har gnuggat på, vi har tränat hårt, vi har trott på våran spelidé, vi har trott på alla grabbar i truppen. Så den här segern var verkligen till hela truppen och hela klubben, så det var otroligt skönt. Tack så jättemycket. Filip Troné, vinst, Karlstad borta, 3-2. Du gör 2 mål i den här matchen. Om vi börjar med den första regniga halvleken, vad säger du om den? Ja, vad ska man säga? Vi sa i omklädningsrummet nu efteråt att vi gick igenom varenda årstid som gick att gå igenom den här matchen. Så det var väl försäsong nästan, i första halvlek med lite hagel och regn och lite lerig plan och sådär. Men vi krigade oss igenom, kom in i halvtimmen 1-0 ledning och ja, sa att vi skulle fortsätta göra det vi gjorde bra i första halvlek. Sen blir det inte riktigt så första kvarten, men jobbar oss tillbaka i matchen och kommer härifrån med 3 poäng. Mm, otroligt skönt såklart, men om vi börjar med ditt första mål där, efter en halvtimme, hur kan du berätta om det? Ja, men det är väl ett ganska snabbt spel in i mitten där Jonas ser att jag tar löpningen och han lägger den på en touch bakom backlinjen, precis så som jag vill ha bollarna. Sen känner jag på mig att deras back kommer försöka täcka skott och då gör jag en skottfint och han glider förbi och ser luckan i bort och lägger in den där, så det har varit fint mål. Mm. Som du är inne på, början av andra halvleken, Karlstad är bättre, gör 2 mål där. Hur upplevde du den perioden? Men det är jättejobbigt mentalt. Vi kommer ut och känner att vi har en jättebra första halvlek. Sen är vi inte på tårna första kvarten. De får in 2 mål. Men vi visar riktigt bra karaktär idag. Och liksom vi hade bestämt oss att vi ska åka härifrån med 3 poäng. Och alla killarna gör ett kanonjobb i 90 minuter. Liksom och det lönar sig. Mm. Du gör 2-2 efter att du utnyttjar ett misstag av Karlsson-målvakten där. Hur skönt var det att sätta det? Men det var jätteskönt. Det är ju alltid ett sånt där läge. Han slår en felpassning, jag kommer helt fri och alla förväntar sig verkligen att man ska göra mål. Och det är något man har i bakhuvudet när man kommer i sådana där lägen. Lite flyt kanske, den touchar deras back som slänger sig och ska täcka skott och går in i hörnet. Men ja, det ska ju vara mål där och det blir mål, så jäkligt skönt. Mm. Sedan byts du ut, Rinar hoppar in och det är han som avgör matchen. Hur upplevde du sista minuterna på bänken? Det är ju
betydligt jobbigare att sitta på bänken en sån där stund. Det känns som att sista 10 var en halvtimme lång liksom. Men Rino kommer in och gör ett riktigt bra jobb och får sätta spiken i kistan liksom. Och ja, det är så jäkla kul att alla bidrar. Men vi har 24 friska gubbar på träningen och det är inte lätt för Jocke och Thomas att ta ut laget. Och de som sitter på bänken kommer in och gör ett fantastiskt jobb idag och det är så det ska vara. Det är så det ska vara ett topplag. Mm. Enorm glädje efter målet och vid slutsignalen. Det kändes som att det här var en viktig seger. Ja, absolut. Det var en så kallad sexpoängsmatch. Ja, nu får vi ett litet andrum, men vi ska inte börja andas för det. Vi vet att vi har Karlstad bakom oss och det är 11 matcher kvar nu, 11 seriefinaler kvar och vi ska försöka ta poäng i alla de matcherna, då kommer vi lösa det. Men det är inget lätt jobb att bara gå ut och säga att man ska vinna matcherna, utan vi måste visa karaktär i 11 matcher nu och det är det vi kommer att göra. Tack så mycket. Tack.